clown! Säger treåringen. Framför oss står en vuxen man som på fullt allvar är utklädd till clown och frågar om ungen vill se ett trolleritrick och vill ha en 5-krona av mig. Men hörru, kom igen, jag är sjukhusclown ju. Det är för barnen. Du får tillbaka den sen. Men det får jag inte. Jädrans skittrolleri. Jag får tillbaka en annan 5-krona. Kommer 2 storväxta vakter och ställer sig på varsin sida om oss. Jag får inte vara kvar på sjukhuset. Utan vi får gå och sätta oss på en bänk vid de stora entrédörrarna. Ut mot parkeringen. Treåringen skvallrar när Parvane kommer tillbaka. Ove slog clownen! Slog och slog. Jag petade till honom lite bara. Han var faktiskt ändå inget bra på trolla. Säger 7-åringen till mitt försvar. Nej, nu har du jävligt rätt i.